Vi ska köra igång ett samtal som ska handla om kvinnors deltagande i fredsprocessen i Jemen. Det är ju så att här på Globala torget så samlas de organisationer och myndigheter som alla på olika sätt jobbar för att göra ens världen en liten smula bättre. Vi säger att vi för 100 samtal här på Globala torget om olika saker och olika företeelser i världen. Och också försöker lyfta fram kanske frågor och konflikter och situationer som inte är så mycket omtalade, så att säga. Jemen är en sånt land där läget är oerhört svårt på många sätt. Och där Operation 1325 har arbetat länge för att få med kvinnor i deltagande i fredsprocesserna. Så Operation 1325, ni ska få prata om det här i en stund, och det är Annika Schabauer som leder samtalet. Så varsågod, ordet och bild går till dig. Tack så mycket. Jättefint att vara här. Mitt namn är Annika Schabauer från Operation 1325. Jag är kanslichef där. Vi har en monter precis bakom er, och vi tar väldigt gärna emot frågor, kommentarer, diskuterar med er. Alla, vi har ett gäng med underbara föreningsmedlemmar som finns där idag också. Under det här seminariet på en halvtimme så kommer vi att få titta på två filmklipp från våra samarbetspartners i Jemen, i Sanaa, Aden och Mukalla, där vi har verksamhet. Och vi kommer också att få lyssna på Omar Kasavne, som är Mellanösternkännare, och på Lena Sund, före detta ambassadör, FN-tjänsteman och har varit biträdande chef för FNs fredsbevarande operation i Kongo. Mångårig erfarenhet och är idag medlem i det svenska kvinnliga medlingsnätverket. Och vi ska försöka ge en bild åt för er om hur situationen är för kvinnor som verkar för fred i Jemen idag. En annan bild än det vi ser på nyheterna. En delvis personlig bild av våra personliga relationer som vi har genom vårt arbete. Så välkomna. Jag hoppas att ni är taggade och att vi får ännu fler som vill stanna och lyssna på oss. Min första fråga går till Omran. Kan du vara snäll och ge oss en bild, en bakgrund av hur människor har det i Jemen idag? Välkommen. Tack så mycket. Väldigt roligt att vara här. Jemen är ett land som ligger i arabvärlden. Det finns 30 miljoner människor som bor i Jemen. Det är nästan 3 gånger så stor befolkning som i Sverige. Och det finns, tycker jag, en kulturell och ekonomisk aspekt som jag vill prata om vad gäller människor i Jemen. Den ekonomiska situationen är väldigt allvarlig i Jemen. Fattigdomen är väldigt utbredd. Och vad gäller den kulturella aspekten så är Jemen ett mer eller mindre stamorganiserat samhälle där traditionella normer råder. Och jag vill gå tillbaka till den ekonomiska aspekten och säga att den har blivit mycket värre på grund av ett krig som startades 2014. Och enligt Världsbanken så är faktiskt Jemen ett av världens fattigaste länder. Och det här kriget som startades 2014 gjorde att i Jemen så finns det en ganska allvarlig humanitär kris som även klassas som en av de värsta i världen. Ja, tack så mycket. Det är en väldigt mörk bild. Vi arbetar ju för kvinnor, fred och säkerhet och FN:s säkerhetsråds resolution 1325:s genomförande. Men det här är ju en väldigt svår och komplex
konflikt. Vi pratar om multidimensionell. Lena, du som är expert, kan du förklara lite på en kort stund mer om vad det är som gör den här konflikten så svår att förstå? Ja, det finns flera orsaker till att kriget i Jemen är kanske mer komplicerat än många andra som är länder som är drabbade av väpnad konflikt. Och ett är ju då den historiska bakgrunden. Det är ett land som sen det avkoloniserades har varit drabbat av politisk oro och även väpnad konflikter av och till, så att säga. Så det har de med sig i bagaget. När de avkoloniserades så blev det ett Sydjemen och ett Nordjemen. Men de två länderna gick samman 1990 i Jemen. Men det var heller inte friktionsfritt, så att säga. Och när sen den arabiska våren inträffade 2011, då samlades man till så att man avsatte den dåvarande presidenten. Och det här ledde då till att man så småningom fick en nationell dialog. 2013 började den. Och den resulterade också i en överenskommelse. Och inom parentes så kan jag säga, det kommer nog om att säga kanske mer om, men just i den nationella dialogen och i den arabiska vårens upplopp och demonstrationer, där var kvinnorna kanske för första gången väldigt synliga. Men så när man så småningom fick en överenskommelse om ett avtal då efter det, eller en överenskommelse efter den nationella dialogen, så visade det sig att man inte hade riktigt beaktat Houthis, alltså det var typ tre parter, regeringen, Houthis och den södra separatisterna. Och de, varken Houthis eller de södra separatisterna tyckte att överenskommelsen tog hand om deras krav och deras problem. Och det var då det som ledde till att 2014 så började kriget, det som pågår nu. Men så där har vi då, kan man säga, en ganska, inom citationstecken, normal väpnad konflikt. Men det som har ytterligare komplicerat är att de viktigare parterna där, numera då regeringssidan och Houthis, de har stöd utifrån som har då internationaliserat konflikten. Det är Iran som stöder Houthis, Saudiarabien som stöder i första hand och som stöder regeringssidan. Och det gör ju då att när man ofta hör på nyheterna om Jemen, om kriget, så är det väldigt ofta just den här dimensionen som man talar om. För att om man inte får Saudiarabien och Iran att dra åt samma håll, då blir det väldigt svårt att sen lösa konflikten på den nationella nivån. Och det är väl det man hoppas, att säga, att det ska gå att få till stånd så småningom en process på den nationella nivån. Numera, om när man hör kanske på den nationella nivån, så lyckades ju för några månader sedan FNs särskilda representant för Jemen, som är en svensk då, lyckades få till stånd ett beslut om ett vapenstillestånd. Och det vapenstilleståndet har ändå hjälpt väldigt mycket situationen. Det upphör nu, det går ut i början av oktober, så nu handlar det om att få försöka förlänga det. Tusen tack, Lena. När du pratar om den här komplexa internationella konflikten som är utanför Jemens gränser, men också den nationella nivån, då tänker jag inte i första hand på kvinnor. Men du har nämnt den nationella dialogen. Omran, jag skulle vilja vända mig till dig och fråga mer om, var finns då hälften av befolkningen, kvinnorna? Var finns deras fredssträvan och längtan och aktivism och kanske också framgång? Berätta lite.
Så om vi tittar på de senaste 10 åren, nu har vi pratat om arabvåren runt 2011. Vi har pratat om den nationella dialogen 2013 och vi har pratat om ett krig som påbörjades 2014. 2011 så mobiliserade de jemenitiska kvinnorna oerhörda insatser som faktiskt bidrog till att avsätta den dåvarande presidenten. Och kvinnorna där 2011 hade en framträdande roll i att föra en kamp, en icke-våldskamp, och bidrog till att avsätta en dåvarande president. Under den nationella dialogen så var kvinnorna med. Och något man har kommit överens om under de här samtalen 2013 under den nationella dialogen, så beslutade man, eller man kom överens om, att kvinnor måste vara med. Och det man kommit överens om är att man kom överens om 30% kvot. Så kvinnor ska representera det med 30% i olika kommittéer. Och som vi pratade om konflikten 2014, så hade också kvinnorna en väldigt stor roll att spela. Och där bidrog kvinnorna med först och främst humanitärt arbete under kriget, med humanitära paket och så vidare. Så de jemenitiska kvinnorna spelar och har spelat en väldigt stor roll i dagens Jemen. Ja, men tack så mycket. Och nu är det dags för oss att titta på ett kort filmklipp från en av aktivisterna som vi arbetar med. بهد جميع حقوقي ويجب أن يؤخذ القرار الأممي بعين الاعتبار وينفذ في أرض الواقع من أجل الحد من العنف الاجتماعي القائم ضد المرأة وتتمتع كل امرأة بحقوقها كاملة. Ja, vad fint. Vi fick en glimt av en aktivist som säger: vi vill att internationella överenskommelser implementeras i verkligheten. Och när hon pratar om verkligheten så tänker jag att hon pratar om i sin stad, på sina gator, där hon har rört sig för att komma till just den här träffen. Så Omran, kan du berätta mer om vilka ansträngningar de här aktivisterna som du samarbetar med har gjort, och hur resolutionen också verkar? Så vi som representerar Operation 1325, vi som organisation bidrog med en seminarieserie, kapacitetsstärkande utbildning för de här kvinnorna. Och det var absolut inte så att det är vi som bestämde innehållet på de här seminarieserierna, utan det var kvinnorna själva som berättade för oss vilka behov de har. Så försökte vi utforma en utbildning utifrån de här kvinnornas behov. Det jag märker med mitt arbete med de här kvinnorna och fredsaktivisterna är att på lokal nivå, när man jobbar med att bygga fred på lokal nivå, så berättar de för oss att de lokala beslutsfattarna inte riktigt känner till resolution 1325. Så agendan för kvinnor, fred och säkerhet, det finns inte så särskilt stor medvetenhet kring det på lokal nivå. Och de här kvinnorna jobbar med att sprida kunskap om sina egna rättigheter och använder sig av den här resolutionen och har det som verktyg för att föra sin egen kamp och få sina rättigheter. Tack. Och visst är det så att de har arbetat under några år med det här och tagit fram också rekommendationer om hur man vill att freden ska verkställas så att det blir verklighet för dem. Kan du nämna någonting om hur det arbetet har gått till och om de har utsatts för svårigheter? Mm.
Absolut. Så om vi börjar med svårigheterna som de här kvinnorna upplever, så kan jag faktiskt prata om någonting som är ganska färskt, något som är aktuellt, som har precis hänt de här kvinnorna. Och bara en liten kort bakgrund. Den här seminariepaketet som vi har tagit fram utifrån kvinnornas behov, det skulle genomföras i form av aktiviteter. Och på ett hotell som skulle husera de här aktiviteterna, där kvinnorna var, ungefär över 100 kvinnor, så blev den här aktiviteten stoppad. Och den stoppades av beväpnade män som stormade in i det här hotellet och avbröt aktiviteten. Och det blev en ganska hård ordutväxling mellan de här beväpnade männen och kvinnorna. De beväpnade männen riktade anklagelser mot kvinnorna om att de genomför en slags västerländsk agenda. Och inte för att de var kvinnor, utan för att de här beväpnade männen såg skeptiska till den här aktiviteten. Och kvinnorna stod upp för sig själva. Och jag minns ett citat av våran lokala koordinator där. En kvinna som sa, hon besvarade de här männen och sa att resolution 1325 är varken västerländsk eller jemenitisk. Resolution 1325 är en global resolution. Och det ska vi jobba för att tillämpa. Så kvinnorna upplever ganska stora svårigheter i sitt arbete. Och vad gäller rekommendationerna så har de gett oss ganska många rekommendationer, men jag kan ta upp tre stycken. Det första handlar om att faktiskt implementera det man kommit överens om när man tog fram den första nationella handlingsplanen. Det vill säga att ha 30% kvot för kvinnorna. Så de vill att det här ska implementeras. Den andra saken är att ta fram en ny handlingsplan som accepteras av alla krigande parter, som Lena inledningsvis pratade om, de tre huvudparterna. Det tredje är att arbetet med att kapacitetsstärka de här kvinnorna måste fortsätta. Och där har vi som organisation en liten roll att spela med att hjälpa dem med ta fram de här utbildningarna och seminariepaketen utifrån deras egna behov. Ja, men jättestort tack för att du visar på det här behovet av kapacitet. Och jag vill också bara reflektera kring vilken kapacitet till mod och till att liksom stå upp för det man tror på, som kvinnorna i den här, i det här mötet på hotellet som du beskriver faktiskt visade. Om de blir stormade av en beväpnad grupp som säger ni måste utrymma, stopp, mötet får inte hållas därför att det kan vara ett hot mot det vi tror på. Att då faktiskt stanna kvar och argumentera, konfrontera, argumentera, tala för sin rätt. Det är verkligen en kapacitet som, när vi pratar om att de behöver kapacitet, så vill jag bara liksom visa den här kapaciteten som finns. Så tusen tack för det fina exemplet. Ska vi titta på nästa filmklipp? Då ska vi se om vi kan få höra en röst till från Yemen. Får vi se ett filmklipp till? Det kan komma från Aden eller Mokalla. ما يميز مشروع المستقبل اليمني أنه يضم 100 امرأة من 4 محافظات يمنية لتمكينهن على ممارسة العمل السياسي وتنمية كفاءة المرأة لنشر السلام بين أوساط المجتمع. Okej, tack så mycket. Lena, nu har du hört en del om hur samarbetet ser ut och de här kvinnornas situation. Men berätta för oss,
Varför är det här viktigt? Varför är det viktigt att ha en inkluderande fredsprocess? Och vad är det som är viktigt på det här med ett lokalt perspektiv och en lokal nivå? Ja, om man, när man tänker på fredsprocesser eller att få slut på krig åtminstone, så handlar det ju väldigt hög utsträckning om att de som strider, de som har vapnen, sätter sig ner och kommer överens om ett avtal. Och då, vad har vi att göra med då? Jo, självklart det är män, men det är ju inte heller vilka män som helst, utan det är de män som tror på vapen, så att säga, eller som har tagit till vapen. Och det är framförallt väldigt få kvinnor. Personligen tycker jag, det finns olika uppfattningar, personligen tycker jag att det handlar om att sluta ett vapenstillestånd, då är det kanske inte så farligt, då måste man ha med de som strider. Men handlar det om att ett avtal som kanske ska lägga fram riktningen för hur samhället ska bli i framtiden? Det kanske är en övergångslösning, en övergångsregering. Det kanske är en tillfällig konstitution eller hur man ska nå fram till en konstitution. Då måste det sitta kring bordet fler än de här väpnade grupperna. Och då är det inte minst viktigt att man får med kvinnor som också, för att få ett bredare perspektiv för hur det ska se ut i landet i framtiden, så att säga. Bara som en parentes, är det inte alltid kvinnor som inklusivitet handlar om. Det handlar om kvinnor, men det handlar också kanske om marginaliserade grupper etc. Så. Men hade avtalet eller överenskommelsen från den nationella dialogen getts lite mer tillfälle till kanske att få in allas synpunkter så att alla kände att de hade en del av det, så hade man kanske kunnat undvika det här kriget 2014. Kanske, jag kan inte riktigt säga det, men det måste, befolkningen måste känna igen sig i ett avtal. Och det finns också, alltså som vi försöker att jobba nu i operation 1325, det är också det att vi ju väl medvetna om att ofta när kvinnor kommer med i såna här processer så är det elitens kvinnor. Och det som vi försöker med nu, och det med, eller våra partners, för det är ju inte, vi stöder våra partners och det är de som ju gör jobbet, så att säga. Men det är just det här att vi försöker att fokusera också på en lite mer lokal nivå utanför huvudstäderna. För att i förhoppningen då att när det väl blir en nationell fredsprocess, då ska det finnas kvinnor som är utbildade och kvinnor som har fått en viss erfarenhet, som kan stiga fram, som har fått en synlighet och som kan säga att vi kan det här, vi kan vara med. Och då finns de också på lokal nivå, inte bara den huvudstadsnivån. Och som ni hörde, båda de här kvinnorna som de pratade arabiska. Det är klart ett problem för oss, för de pratar inte engelska. Men det är samtidigt en, liksom, lite av en indikation på att det är inte bara kvinnor som reser, som har tillgång, så att säga, utan det är kvinnor också på lokal nivå. Och just det här, så att det vi gör nu, det är att vi försöker att stärka dem på lokal nivå så de kan jobba med det de håller på den lokala nivån med konflikter. Men att de kanske när det blir dags för en nationell nivå kan säga, här är jag kan det här och låt mig vara med. Ja, men tusen tack, Lena. Vad bra att du har förklarat det här med hur viktigt det är också att ha förankring, men också ett nätverk på lokal nivå. Om det kan handla om i föreningen eller i kvarteret eller i den egna hemstaden. Så att det inte bara är en rörelse som går utifrån en huvudstad.
Och just det här att vi försöker att finnas i olika och stödja organisationer i olika distrikt. Och du har också pekat på nyttan i att ha en process som är för större grupper i befolkningen, eller flera grupper i befolkningen. Vi har några minuter kvar. Finns det frågor så är det dags nu att komma med dem. Frågor till Lena eller till Omran? Lena. Annars är ni välkomna att ställa frågor och diskutera med oss vidare i montern. Vi har också möjlighet att gå med i Operation 1325 och bli stödmedlem. Och det betyder att man tar ställning. Man tar ställning till ett ökat deltagande av kvinnor i fredsarbete. Att kvinnor i Jemen har rätt och bidrar på ett verkningsfullt sätt till ett hållbart, till en hållbar utveckling och en hållbar fred. Så ni är välkomna att bli stödmedlemmar allihop, och tack så mycket för ert intresse.